Välkommen till Green Torpedo. God morgon. God morgon. Då är vi på sjön. Ja, vad härligt. Vilket väder. Ja, vilket väder. Fantastiskt. Idag är vi i en ny sjö. Precis på gränsen mellan Västra Götaland och Småland. Mm. I Habotrakten. Och här ska vi testa. En ganska grund sjö. Ja, lång sträck kan mycket, vi också göra. Mycket sån här. Ja, ni ska få lite flygfoten här strax. Ja. Vi har mycket med oss, mycket nya drag. Mycket nya drag vi ska testa och prata om. Ja. Vi ska pröva abborrfiske först. Ja. Och sen gädda framåt kvällen. Ja. Och så ska vi pröva fika idag med. Mm, ska vi prata lite om fika. Det är inte en oväsentlig del i fisket. Nej. Ska vi vågar man ta upp det här med bananer? Du tog inte med bananer. Mm. Men för... Ja. Mm, vi kan prata om det sen. Vi låtsas som jag inte vet någonting. Ny flytväst på... viktigt med flytväst. Ja, det ska man ha på sjön. Alltid. Jag såg faktiskt någonting lite uppseendeväckande. Nu går ju den här gäddfemman på tv. Eller på YouTube. Ja, började i torsdags. Ja, och där var det ett team som sa att vi har alltid på oss flytväst när vi åker. Men när vi kommer fram och fiskar så tar vi av oss dem. Ja. Nej, så gör man inte. Man har alltid på flytvästen på båten. Jag vet att det kan vara lite krångligt, lite bökigt. Men ni kommer tacka mig den dagen när ni trillar i sjön. För ofta är det så när man väl trillar i sjön, då är man redan medvetslös. Och då är det inte så lätt att simma, även om man är simkunnig. Så alltid fast flytväst på hela tiden. Och det kan vi säga, vi gillar ju att testa saker, prova nya och ge lite recensioner. Jag tänker inte hoppa i sjön för att testa denna, utan det får vara... Vi kan, 18 grader i vi kan ju ha en omröstning kanske. Alla som vill att de ska bada. Mm. Ja, det får bli ett annat program. Det får bli ett annat program. Häng med på lite fiske nu. Ja. Vi har kastat av oss den värsta gäddabstinensen och ska pröva lite abborre. Och då har vi fått tillskickat oss av Team Yngvesson, Yngvesson Lure. Tack för det första för alla fina jiggar som vi ska testa. De har tagit fram två stycken nya beten för säsongen, kom i våras. De kallas för Shad Shaker och Tail Shaker. Och det här är ändå en, som ni förstår, Tail Shaker. Och så har vi... Shad shaken här. Funkar även till gös skulle jag tro fint. De är lite bredare om ryggen som ni ser. Ja, borde bli bra vibrationer. Ja, det ska locka abborren lite extra. I alla fall enligt Tim Yngvesson. Vi får se, vi ska pröva dem. Himla fina färger måste jag säga. Det här, den som jag har nu satt på, kallas för Midnight Oil. Sen har vi en som heter Motor Oil, klassisk Motor Oil. Hoppas ljuset syns i den, den är jättefin. Syns. Den är fin. Ser ut som en sån här godiskolaflaska nästan. Den som man vill dricka den. Segrotta. Segrotta. Sen har Daniel den här, ska testa den här, som heter Silver. Ja, Taylor, en lite större variant kan jag tänka mig, både stora abborre men också att gäddan kan bli lite pippo. Det tror jag definitivt. Deep blue, lite blåare, också lite genomskinligt. Det gillar jag ju när dragen är lite genomskinliga. Och slutligen har de också någon som heter Black Ghost.
Den gillar jag. Ja, lite med, mörkare. De småländska sjöarna. Guldflakes i. Ja, den tror jag blir jättebra. Vi ska prova. Får vi se om vi får något. Det verkar ju lite halvtrögt sådär generellt. Men kanske att Yngvesson Lure har hittat nyckeln till abborrarna. Ja, vi har ju precis spelat in här nu, så jag tog ju första kastet. Och vad händer? Jag får napp. Vilken färg satte du på? Det var den som var lite grön. En fin abborre. Kolla! Och den har tagit hela riktigt bara smack på. Så tar de dem rejält rakt över hela jiggen. Titta! Yngvesson Lures levererar. Första kastet. Kan det bli bättre? Ja, det var roligt. Ja, kul. Nu ska alltså, vi ni ska få se den hur den ser ut. Den var det. Men nu hinner vi inte filma. Nu måste vi filma. Nej, nu fiskar vi. Framme vid en av de viktigaste stunderna när man är ute på sjön. Och det är när man har hållit på så här ett par timmar. Man känner att det börjar bli lite jobbigt. Man får ju fylla på energin. Då ska man fika. Kaffe. Naturligtvis. Det är jättebra på sjön. Och så ska man ha någonting gott till kaffe. Du har spilt det. Nej, det är det gammalt. Det har inte jag. Nah, det vet jag inte om det var i morse du. Förlåt, jag tar bort det. Ja. Får vi polera? Jag får inte ställa ner. Ja. Så, vad ska vi ha och fika? Något som är Johans och min favorit när vi är ute, det är faktiskt Hägges mandelkubb. Mm. Det är jättegott. Det är jättegott till kaffet. De kanske känns lite torra om man bara tar dem till kaffet och låter dem smälta i munnen. Suveränt energiintag. Otroligt gott. Gärna ska det vara den här lilla mandelsmaken som är så underbar. Så det ska vi prova idag. Eller vi behöver inte prova, vi vet ju att de är bra. De brukar vi alltid ha med oss. Och sen har vi köpt något nytt idag. Hägges Premium. Det här vet jag inte alls vad det är. Cinnamon. Med smak av kanel och kardemumma. Det låter lite jul... Det låter lite lite ljuvligt skulle jag vilja säga. Uh-huh. Ja, ljuvligt. Den börjar vi med. Uh-huh. Jag måste ta. Och på sjön har man ju inga grejer. Så det är bara... Vi brukar öppna så nytt. Det blir en bit bara. Så det är bara öppna. Få ett bra stadigt tag. Och så tar vi ett nytt. Och titta, det är skönt där. Att du lär våra tittare hur man greppar. Och den krämen, Johan. Ta ett finger där bara. Ja, jag ska sen. Jag ska gräva in egen, tänkte jag. Mjuk. Ja, det var jag lite... Fyllig. Ja, det var gott. Det är lite tråkigt det här bara med... Ja. Tycker jag att det blev så här. Jag tycker det är jättetråkigt att du ska behöva bli arg på mig. Att du ska behöva sluta så här. I osämja, men jag ska ta hand om det. Det kanske blir bättre efter lite fika, vi får se. Ja, då blir humöret bättre i varje fall. En snipa. Mm. Tredje då. Den sizen.